I dagens avsnitt så tänker jag visa upp min nya pyjamas som är en kigurumi. Ja! Så tänker jag berätta hur det går att jobba på Pride-veckan. Det är ju West Pride just nu. Ja! Och så tänker jag berätta lite mer om mitt liv. Ja! Okej, det och inte jättemycket mer i dagens avsnitt av Stellan-bloggen! Hej alla sätta och välkomna till avsnitt 201 av Stellan-bloggen. Ja! Idag är det fredag den 10 juni 2016. Ja! Och jag har jobbat stenhårt med Pride den här veckan. Det har blivit både 10, 11 och 12 timmars arbetsdagar. Men det är jättekul. Och jag får jobba med jättemånga roliga volontärer och konstnärer. Jag jobbar på Stadsbiblioteket, men det har jag redan nämnt. Så, jag har en kigurumi, så den är jättevarm, så jag borde kanske inte ha tagit på mig den, men den är jättetjusig. Ja! Så, titta, det är en, jag kan visa, det är en rosa enhörning. Ja, jättetjusig! Världens finaste någonsin. Så, vad händer? West Pride, ja. Och sen så kommer jag jobba en hel del under sommaren och jag börjar inspelningen av min andra YouTube-kanal, Stellan from Sweden. Jag har redan påbörjat redigeringen av det. Får se när det kommer upp. Det visar sig. Hur är det med er? Är det någon av er som pridar? Det kommer vara jättekul om jag kanske ser er där. Jag kommer inte gå med i paraden. Jag kommer vara på konstmuseet då och vakta konst. Jag har lite rekommendationer. Vans har ju nu ett samarbete med Nintendo. Ja, så då har de släppt en kollektion med Nintendo-tema. Och här har vi en keps med Princess Peach. Och ni som följer mig vet att jag älskar Princess Peach. Så fabulös. Och såklart även skor med Princess Peach. Vad annars? Eller hur? Och en väska med Princess Peach. Nej men no! Så ja, det är väl min rekommendation för den här veckan. Kolla in Nintendo-kollektionen med Vans om ni gillar Nintendo-grejer, det vill säga. Sen en till rekommendation är Angie Tribeca. Det är en CSI-parodi som är en jätteknasig tv-serie som jag har upptäckt nu när säsong 2 började. Helt fantastisk! Så, den rekommenderar jag. Superduper varmt. Ja! Jag har några frågor här. Jag tror jag tar frågorna från ask.fm och så tar jag frågorna från bloggen senare, om det är okej. Okay. Så ni som har frågat saker på bloggen, håll ut. Och så. Och tack för att ni har skrivit på YouTube-kommentarerna. Det är jätteseta kommentarer. Så fortsätt skriva kommentarer där. Jag kan ju ta några exempel därifrån. Det kan vara lite kul, eller hur? Ska vi se här. Jag går in på kommentarer. Jag har fått en kommentar. Jag gillar nya introt, säger Amanda. Och Autogoy gillar också nya introt. Elias säger att jag äger. Nämen no på er alla. Och Emma säger grattis till avsnitt 200. Jimmy säger äntligen kan man kommentera. Ja, så ni kan kommentera. Och sen undrar Ivar var jag har köpt min fläkt. Och det är på butiken där jag jobbar. Kawaii Shop. Det är min Hello Kitty-fläkt. Så ja. Det är några av kommentarerna, så fortsätt kommentera, skriv snälla saker, ni ser att det är fina, vackra, underbara och ni vet, jag har frågor på ask.fm. Nu ska vi se. Jag ska bara hitta frågorna. Här! Först, Queen of Sweden säger, hej Stellan, det är Mahira. Mahira! En fråga. Jag vet inte. Någonting om hur kan man vara så underbar som du? Nej men no! Hur kan man vara så underbar som du? PS, du kanske inte minns mig. Jo men det är klart jag minns dig. Alltså jag har dåligt minne men inte så dåligt minne. Melanie frågar din favoritartist just nu. Oj. Menar du musikartist? Alltså jag är så tråkig för jag lyssnar typ bara på gammal musik som inte är jättegammal. Typ 90-talet. Vad lyssnar jag på mest just nu? Jag skulle säga att jag lyssnar... Alltså just nu så lyssnar jag väldigt mycket på remixar av spelmusik.
För att jag har helt enkelt det som spellista när jag jobbar. Och då går jag in på OC Remix, alltså O, bokstaven O, bokstaven C och sen remix.com. Och sen så tankar jag jättemycket remixar, för där får man tanka hur man vill. Och mycket Mario-musik, mycket Final Fantasy-musik och mycket Zelda-musik och mycket Pokémon-musik och mycket Kirby-musik och mycket sån musik. Och det är mysigt och fint och sätt. Sen har jag en fråga från Hej! Hej, hej, hej! Är ni följare och måste säga att du är fantastisk? Nej men no! Du verkar vara fantastisk. Vi är så glada av din energi, och men no! Du frågade i din senaste video om vi hade eller ska hitta på något kul. Och jag ska åka till Göteborg nästa söndag och kolla på Håkan Hellström. Kommer det bli magiskt. Hoppas du får en fabulös helg. Hjärta, nej men no! Från Louise. Som hade skrivit under med ett konstigt namn, men Louise. Coolt! Håkan Hellström. Det är många jag känner som gillar Håkan Hellström. Jag har ingen sådär konkret åsikt egentligen. Så coolt! Vad tyckte du? Var Håkan bra? Så, och det var frågorna från Ask.fm. Tack för att ni skrev dem. Ni är jättesöta. Fortsätt skriva frågor, ja! Jag såg nu att jag har fått en t-shirt som är jättesöt, men jag visar den i nästa avsnitt tror jag. Eller nästa. Något avsnitt. Min fråga till er är om Pride. Kommer ni prida någonting i år? Är det någon Pride-festival som lockar mer? Vilken Pride är närmast er där ni bor? Vilken är din närmaste Pride-festival? Och dela gärna mer av Pride-erfarenheter. För att, ja, jag är väldigt inne i Pride just nu. Så det känns väldigt passande. Fortsätt Pride, ni är söta, fina, vackra, underbara och mysiga. Så ses vi i nästa avsnitt av Stellan-bloggen!